we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Alltså vad fan, loss. Jag försöker hitta mina örhänge. Jag har fixat färdigt mig och jag tänkte att jag ska faktiskt åka på second hand idag, för att det är några sådana här små saker som jag är ute efter. Vet ni vad jag gjorde igår? Jag klippte mitt hår. Jag bara, alltså jag blir så trött på att det liksom så här inte är någon, alltså det händer liksom inget i mitt hår. Hela mitt hår var ju liksom jämnlångt förutom då luggen. Så jag klippte faktiskt håret och nu har jag så här jättemycket lager. Jag tror ni kan se. Nu ser det jättekonstigt ut för att jag har liksom inte gjort någonting med mitt hår. Jag tror att det kommer se bättre ut. Jag ska tvätta håret ikväll tror jag. Så jag tror att det kommer se bättre ut när jag har tvättat det. Och mina lockar kommer fram. Jag tror att det kommer bli bra då. Nu är det liksom bara, jag fönade håret häromdagen och så fönade jag det bara platt. Så det är liksom ingenting speciellt med håret. Och sen ser det även ut som jag har typ så här fett mycket mjäll. Men det här är alltså sån här torrschampo-pulver. Ser jätteäckligt ut. Och sen mitt hår var typ, det var lite ojämnt nu när det växte ut. Så det var liksom inte jämnt klippt, utan det var något ställe som var lite längre än resten. Men jag tror jag fixat det nu när jag klippte mig. Det är lite svårt att se bakifrån, men jag frågade Sebbe, ser det rakt ut? Han bara ja, nu ser det rakt ut. Så jag tror jag har fixat det problemet. Jag tänkte egentligen ta bussen idag, men vi har ingen bra parkeringsplats, så jag måste ändå flytta på bilen. Så då kan jag lika bra ta bilen, och sen så tar det typ 30-40 minuter med bussen, medan det tar 7 minuter med bilen. Och om jag skulle hitta någonting second hand så liksom är svårt att ta med sig på bussen, så är det ju ändå bra om jag har bilen. Här är min kulinariska lunch. Mitt knäckebröd gick till och med sönder. Jag är inte hungrig. Men jag måste få i mig någonting. För att det är lunchtid. Så jag satsar på knäckebröd. Hej då prinsarna! Den sista second hand butiken som jag var på nu, det var ingenting för mig. Alltså det var i princip bara kläder. Och alltså det var ingenting kul. Jag gick ändå igenom allting. Det känns som att så här för några år sedan så kunde man ändå så här hitta kläder second hand som ändå liksom var i bra kvalitet, som inte var slitna, liksom så här saker man vill köpa. Men det jag tycker att jag har upplevt nu varenda gång jag har försökt leta efter kläder, det är att det bara är typ så här gamla H&M-kläder som hänger där, som folk faktiskt har använt, och de har blivit slitna och noppriga, och alltså de ser jätteanvända ut och typ urtvättade och sånt. Alltså jag vill ju inte köpa kläder som liksom är i princip förbrukade redan. Och många liksom second hand butiker så är det ju inte ens alltså billigt. Utan det kostar typ vad de har kostat som nya. Så då tycker jag ju inte att det är värt att köpa grejerna. För då kommer jag ju typ så här själv kunna använda dem kanske
en gång och sen så kommer jag få behöva göra mig av med dem. Alltså jag tycker det är lite konstigt att de hänger ut sådana saker i affärerna. Jag hittade någon fin kofta men så var det stora fläckar på den och liksom, alltså vem kommer att köpa den? Vem vill köpa någonting med stora fläckar på? Och det var inte så här att det gick att typ försöka tvätta bort det, utan det var liksom så här verkligen inne i tyget. Nej, men det känns som att så här alla bra fynd är redan gjorda och nu är det liksom ingen som köper kläder av bra kvalitet mer, utan alla köper skitkläder och sen så skänker man de skitkläderna. Det är i så fall om man har tur att man hittar någonting som inte har, alltså, blivit använt. Jag kommer inte åka dit där igen, alltså nej. Det var ingenting för mig. Men på Erikshjälpen så köpte jag såna här gardin, vad heter det? Kommer inte på vad det heter nu, men vi ska ju ha gardiner hela vägen på balkongen sen. Jag tänkte det var bra att köpa såna här second hand, i second hand butik och kan hitta. För att jag kommer ändå behöva ganska många såna här sen när jag ska hänga upp gardinerna. Så bra att ha helt enkelt. De här var som de vi har innan. Såna som bara liksom har två öglor. De andra som låg där, de hade så här jättemånga. Och då tror jag att det kommer att se konstigt ut eftersom de andra är såna här. Så jag köpte bara de här och de kostar 10 kronor. Sen så hittade jag en tavla som jag tyckte var fin. Ska vi se så att den inte reflekterar sig. Jag tyckte inte att ramen var så fin. Jag tror att jag ska försöka slipa till den för att den är lite så här sönder på vissa ställen. Och måla i en annan färg. Jag tyckte inte ramen passar med motivet liksom, men jag tyckte motivet är fint. Jag tycker om att hitta så här motiv från Helsingborg. För att jag tycker det passar in i vårt hem eftersom vi bor här. Jobbigt om vi flyttar. Men det här var Utsikt från Söder 1834. Jag myser med misarna här. Selma älskar den här filten. Just nu sover hon här inne. Och när hon ligger under filtar så blir Siri så jävla elak. För hon så här, alltså hon river Selma och går på henne. Så de är jätteovänner just nu. Alltså mitt hår känns så äckligt. För det är liksom, det är fullt med sån här torrschampo-pulver som jag har använt. Och usch, jag tycker verkligen inte om det. Det blir så tjockt i håret. Och sen så regnade det. Och då blir det jätteäckligt. Så. Jag längtar tills jag ska tvätta det. Får göra det ikväll. Gud vad trött jag blev. Alltså något jag hade behövt göra idag. Alltså det är så här, plocka undan. Alltså det är så stökigt. Typ överallt. Mitt sminkbord är jättestökigt. Hela badrummet är jättestökigt. Och köket är jättestökigt. Puh. Men alltså jag vill verkligen inte. Jag har sovit så jävla dåligt i natt. Alltså så jag bara snarkat så mycket. Jag har, ja, kanske sovit en timme. Så snart kommer jag fan döda honom i sömnen. Det är nästa steg. En sak här i köket som jag måste ta tag i. Det är alla glasburkarna. För just nu är det kaos. Jag behöver alltså så här, organisera dem lite bättre. För att de tar upp alldeles för mycket plats. Mer än vad de hade kunnat göra om det var organiserat. Och typ hela här är kaos. Jag, alltså jag håller ju på att så här försöka ta slut på så här alla engångsartiklar. Som plastpåsar, aluminiumfolie, allt sånt här. Vi har ju en del sådana saker. Plus att vi har ett litet förråd av sådana grejer också. Som vi har köpt när vi har varit på GKs för, ja, mer än ett år sedan. Men jag vill ju inte använda engångsartiklar mer. Utan jag vill ha saker som jag kan återanvända. Ett, för att det är bättre för miljön. Två, det tar jättemycket mindre plats. Istället för att behöva ha allt det här skitet som är här. Som tar upp jättemycket plats, så hade typ hela det här skåpet kunnat vara, alltså att det inte var någonting. Jag försöker optimera platsen i köket lite, för att det här är dåligt med förvaring till att börja med liksom. Men det blir ju ännu sämre när man har jättemycket grejer. Så ja, vi försöker så här använda upp sakerna vi har och inte köpa nya grejer.
Jag har ju flyttat in den här hyllan här också. Här har jag ju tänkt att jag ska ha min odling sen under vinterhalvåret. Jag vet inte om det kommer bli detta året. För att det är ganska dyrt att köpa alla grejer. Jag ska odla i vatten. Så ska jag ha lådor som står här. Och sen då lampor som är fästa på varje sån här. Sen här har jag tänkt att jag ska sätta hyllor hela vägen. Och så får det vara liksom så här kaffe och tehörn här. Så allt te och kaffe ska stå här på de hyllorna. Och jag köper inte längre te i tepåsar. Utan om jag ska köpa te så kommer jag köpa te i lösvikt. Och då ska jag ha dem i burkar. Och så ska de stå på de hyllorna sen. Och då blir det ett helt skåp här längst bort. Som blir tunt. Som vi kan ha glas i istället. Och så blir det lite mer plats i det skåpet. Där. Jag hade ju tänkt först att jag skulle sätta en hylla som gick hela vägen så här. Men jag tror inte jag kommer göra det längre eftersom jag har den hyllan där. Och sen kommer det vara hyllor hela vägen där. Så jag tänker att här får bara vara några tavlor. Vi har ju jättefina tavlor. Jag ska visa er som vi har haft i köket innan. Som passar in väldigt bra i ett kök. Pasta guide. Den passar ju jättebra i köket, tycker jag. Mina naglar! Fuck! Det gör så ont. Och den här med äggen, den passar också jättebra i köket. Och ni vet när de så här, viker sig. Aj, aj, aj. Nej, men jag tänker att de tavlorna kan sitta här. Tror det blir fint här i köket. Jag har en annan sak också som jag vill ändra här hemma. Här i vardagsrummet. Alltså det ser så skevt ut att det liksom är de här och sen är här inget här. Istället för att köpa en till sån. För jag orkar verkligen inte bygga ihop och stå och betsa en till sån. Det är ett jävla jobb. Och sen behöver vi inte en till, alltså vi behöver inte förvaringen. Så det känns väldigt onödigt att köpa möbel bara för att det är fint liksom. Så jag ska flytta hela den här mer hit så att den liksom står centrerat istället. Och så tänker jag att här blir jag lite utrymme. Där tänker jag typ en golvlampa. Se om jag kan hitta något fint. Sen vill jag sätta en hylla typ hela vägen här uppe. Och ha lite växter och typ böcker och lite sånt fint. Så att det inte ser så sterilt ut här liksom. Men tvn kommer liksom fortfarande vara kvar där den står. Bara att det är liksom den här sektionen som jag flyttar sig hit. Och att den liksom är centrerad på väggen. Men det jag tror att vi ska göra först här hemma. När vi har råd. Vi håller på att spara ihop just nu. Men jag tror nog det får bli alltså kontoret. För att alltså jag hatar det här rummet med passion. Här är så stökigt inne. Jag är ju så här. Jag hatar när det är stökigt. Hatar när det är grejer överallt. Men sen är jag också världens stökigaste person och lägger saker överallt. Så jag är ju alltid i en inre konflikt med mig själv. Och alltså här är så jävla äckligt inne. Och fult. Och jag vill inte ens sitta här inne när jag redigerar. För att alltså mitt skrivbord är så litet. Jag får inte plats med mina grejer. Allting är bara, alltså jag håller typ på att slå sönder detta rummet när jag är här inne. För jag blir bara så frustrerad över att här är, alltså jag får inte plats. Och nej, alltså jag bara hatar när det är så här jättemycket saker på en jätteliten yta. Och det är här inne och här är ingen ordning och reda. Och här är jättefult. Och här har vi liksom bara så här ställt in saker för att vi inte har plats till dem någon annanstans. Och bara så här går och väntar på att vi ska göra någonting med det här rummet. Jag ska faktiskt ta och gå ner till bilen igen. Jävla körande idag. Det var inte meningen. Men jag tänkte att jag skulle hämta Sebbe från jobbet. Han ville köpa läsk också. Då tänkte jag att jag kan hämta honom. För jag tycker lite synd om honom att han ska behöva sitta på bussen med läsk i sin ryggsäck. Det är lite tungt och sånt. Sen så såg jag på Rusta att de hade schampot vi använder och inpackningen. Så jag tänkte att jag skulle köpa, eller att vi, de hade extra pris på det. Kostar 49 kronor. Så jag tänkte att då kan vi ta och köpa det. För både jag och Sebbe
använder ju det här schampot från Garnier. Visserligen så använder jag det för lockigt hår nu. Men det ses bara på normal. Det går inte att hitta någon annanstans. Och den för torrt hår funkar liksom. Jag kan använda det. Det är inte så att det är hela världen. Och så hade jag behövt köpa så här hårdtvål. För den vi har i vasken nu. Alltså den är snart slut. Så det är bra att ha hemma liksom. Så man bara kan ta av när det väl tar slut. Den vill jag ha. Ja, nej, de säljer inte den här. Men jag vet inte om vi ska köpa två sådana eller om jag ska testa den där. Den? Ja. Du kan testa den. Macadamia. Jag tycker den är bra i alla fall. Jag tycker den luktar gott. Vad gör du med den? Jag tror jag tar denna. De hade faktiskt ingen läsk alls på Rusta. Så vi ska in på Coop också och köpa läsk. Dessa köpte vi. Denna har jag inte testat och heller inte den. Så låter jag bara sitta lite i håret under tiden som jag tvättar bort mitt smink och sånt. Vi kanske ska åka till Danmark imorgon. Vi får se hur vädret är. För om det alltså ska regna en massa och sånt här så skiter vi i det. För det är inte så kul att gå runt i regn. Och vi tänkte ju att vi skulle typ sätta oss på någon uteservering och sånt. Och det är ju inte så roligt om det är dåligt väder. Så vi får se imorgon hur vädret ser ut. Jag schamponerar håret 3 gånger med ett sånt här jävla detox-schampo. Och det känns ändå inte som att hårbotten blev ren. Får panik. Jag tänkte att jag kanske skulle röja upp lite på något ställe. Jag har tagit fram alla bokar här så jag tänker att jag ska rensa ut de som inte har något lock. För alltså jag har typ ingen användning för dem. Och så behåller jag bara då alla de som faktiskt har en kork eller ett lock. För de kan ju faktiskt förvara saker i. Sen tänker jag en dag när jag inte har något bättre för mig. Så alla korkarna ska jag spraymåla i samma färg. Så att det ser lite mer enhetligt ut. Jag tror inte att det blir något Danmark för oss imorgon faktiskt. För att det står att det ska blåsa väldigt mycket. Och det är inte jättekul att åka båt om det blåser. Då kommer jag kräka på båten. Jag var tvungen att föna mitt hår lite. För att jag ville inte gå och lägga mig med blött hår. Alltså det här är bästa köpet jag har gjort. Alltså det här är så bra för håret. Alltså jag behöver liksom inte så här kamma håret på morgonen. För jag bara tar ut den här och liksom ingenting har hänt med håret. Det bara ligger helt skyddat inne i den här. Det är så bra. Bästa köpet. Alltså jag blir så här jätte förkyld i näsan. Alltså jag har nyst så mycket. Jag är helt täppt i näsan. Och det bara kom från ingenstans. Jag vet inte om det är något konstigt som har blåst in eller något. Jag har glömt att lägga på X-Lash och X-Brow. Jag använder ju det varje dag nu. Alltså jag tycker det är så svårt att komma ihåg. Även fast jag har ställt dem liksom så att de står framför alla produkter jag har, så ser jag ändå inte dem.
Jag tycker typ redan att jag sa skillnad på fransarna. Men ögonbrynen vet jag inte riktigt. Jag gör liksom ingenting med ögonbrynen nu, utan jag bara så här låter dem växa. Utan att ta bort någonting. För annars så brukar jag ju liksom ta bort det här och sånt. Men nu så ska jag bara låta dem vara och se vad som händer liksom. Åh gud, jag tänkte. Nej, men bara få se vad som händer och hur de växer ut och hur det kommer bli. Och se om faktiskt X-brow fungerar eller inte. Alltså usch, jag tycker mina ögonbryn är så fula nu. Eller jag tycker alltid mina ögonbryn är fula för att jag var dum och gjorde en ögonbrynstatuering. Men så här när jag har färgat dem, för jag tycker färgen är alldeles för mörk. Och så tänker jag, jag gör inte om det igen. Och så gör jag om det och så blir jag lika missnöjd nästa gång igen. Jag behöver köpa en ljusare färg. Som jag sa innan, det blir ingen Danmark imorgon. Kommer att blåsa jättemycket. Vill inte åka båt då. Och sen så var det någon sån här dansk dag. Så jag tror inte det är så bra att åka till Danmark då. Så vi får ta den annan helg. Men jag och Sebbe ska till Väla imorgon i alla fall. För Sebbe behöver köpa några grejer. Typ han behöver nya skor. Sen var det något annat också. Så jag tycker att imorgon ska nog också försöka ta tag i stökigheten här hemma. För det gjorde jag typ inte idag. Jag gjorde bara det värre typ. Men jag tänker att imorgon kanske är en bättre dag. Men jag ska vlogga imorgon också. Men ni kommer få se det i nästa vlogg. Så ni får ha det jättebra. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.